Vi har med oss en gäst i studion. Hamish, som vi pratade om tidigare. Mm. Exakt. Vill du presentera dig själv lite närmare kanske? Mm. Mitt namn är Hamish, för er som inte vet det. Och jag sysslar med rap, så att säga. Har sysslat typ uppåt 10 år snart, tror jag. Mm. Hur kommer det sig att du börjar med rap? Alltså, jag hade kompisar som sysslar med det, så när man är ungdom, man kommer fram till att man vill uttrycka sig på ett sätt, men för mig, jag visste inte hur. Och sen blev det att man började träna, man började skriva en rad eller någonting och sen sätta ihop det. Sen till slut blir det en helhet, så att säga. Mm. Men känner du att du får uttrycka dig på rätt sätt genom rappen? Mm. Får du ut den budskapen du vill ha ut? Alltså, hur ska jag säga? Alltså, det är som studier. Alltså, ska du studera att bli doktor, säger vi. Mm. När du väl gått halvvägs, så måste du gå till sista steget. Mm. Så det har blivit så att jag har tagit första steget. Och sen, hur ska man säga? För mig, ord och allt är en konst. Mm. Och det pågår till sista dödsögonblicket, sista andetaget. Så än idag, så alltså självklart så får jag ut någonting, eftersom jag fortfarande håller på med. Men du snackar om sista steget. Menar du att du har något mål som du vill uppnå? Alltså, mål, eller menar du sista steget i livet? Mål och mål. För mig, musik är liv. Mm. Den jag är i livet, den jag är i musiken. Så det betyder alltså, självklart har jag ett mål att jag ska uppnå någonting. Sen, innan de här målen, så finns det delmål. Mm. Så sen vad det, hur ska jag säga, för mig alltså, om vi ska snacka om musik generellt, så är det att göra. Det är viktigt för mig. Och samtidigt målet, alltså, för att uppnå mål, ska man säga, det är som du ska bygga ett hus. Mm. Vi säger du är en arkitekt och ska bygga ett hus. Ditt mål är att du ska bygga huset. För att bygga huset, du måste ha en grund, en fast grund, så inte huset faller. Så det är det, alltså det är det som är så viktigt för mig nu, i dagsläget, i det nuvarande ögonblicket, att ha den här grunden. Mm. För utan, har jag inte den här grunden, då den här huset är inte stabilt. Och om det snöar och det kommer blåsig storm eller något, då den faller. Mm. Så målet för mig, det är att bygga huset. Mm. Sen vad det är i musiken, det får ni fantisera. Men du har hållit på ungefär 10 år, sa vi. Ja. Vilka projekt har du haft genom tiderna? Alltså som sagt, du vet, jag... Hur ska jag säga, genom livet, alltså det jag har gjort mestadels, alltså hur ska man säga, för så länge man är blind i livet, då är du blind i musiken. Mm. Det innebär alltså, när man var ungdom, man var, hur ska man säga, du dras med mycket fram och tillbaka, istället för att som ett tåg utan backväxel och broms gå rakt, du går vänster och höger. Mm. Så... Alltså det jag har gjort, okej, ska jag säga, man har snackat, man har kanske gjort mycket låtar där det har varit negativ. Mm. Men det var den, på den här En bild säger mer än 1000 ord, så är det en resa från den att vara tankspridd till att vakna till i livet. Mm. Och den sista pusselbiten faller på sin plats och du får en helt klar bild framför dig om vem du är, vad du ska göra. Och hur du ska gå tillväga. Och att du inte ska ha någon fruktan. Att det kommer ordna sig, så länge du har tro och hopp på dig själv. Och frambringa din sanna självbild. Så kommer det gå utan problem. Mm. Du nämnde själv En bild säger mer än 1000 ord. Din senaste platta som du släppte då. Det är en hel del budskapsmusik i den. Men det finns några som är lite mer partymusik också. Ja, exakt. Vill du göra den blandningen eller? Nej, alltså det är som sagt, för varje låt är i den stadien jag har varit i livet. Alltså till exempel första låten är Dagdrömmen. Mm. Där jag upplevde så här kärlek och bara så här, man är ung, man upplever sin första ungdomskärlek, något liknande. Och sen går du i feststadiet och allting är fest, du tror livet varje dag är en fest. Mm. Sen det går mycket fram och tillbaka. Det är som ett, alltså det är som ett växelspel. Om du ser humörsvängningarna människan har dagligen. Mm. Just nu jag kan vara arg, jag kan vara glad, jag kan gråta, förstår du? Mm. Allt det här går jag igenom för att slutligen få svar på det jag sökt efter så länge. Mm. Jag sökte i 24 år, jag har sökt efter någonting, jag vet inte vad. Så i sista låten
jag får svar på det. Mm. Och då jag uttrycker med det. Vi ska köra sista låten och se hur det låter. Mm. Vill du berätta något om den eller ska vi ta det efter låten kanske? Vilken låt var du? Vägen till alla. Ja. Alltså det som sagt, den sammanfattar hela albumet så att säga. Mm. För jag hade gjort albumet och sen det fattades någonting. Och då kom den här låten till. Och det är att jag har funnit mig själv i den här låten. Mm. Så att... Vi kör igång så ser vi hur det låter. Honingen som rann i din mun i sanningens stund blev som ett minnesvärt foto i mitt samlingsalbum. Om jag blir tvungen, slåss upp för dig söt mos. Ända tills gatorna färgas med röd blod. Ställ dig framför mig med levande blick, så ska jag polera mitt hjärta så du får en klar spegelbild. Ur havet skum föddes min afrodite, med naken kropp lik en len som sidentig. Döpt i rosenvatten för att se det vackra livet. Laserljuset över hennes fina hiv. Grekiska gudar avundas med skönhet. Faller de vet att det är en gåva från Gud. Än idag är min brinnande själ glödhet. För den här historien kommer aldrig få ett slut. Min allvetande skapare är enda som vet att vår tid är utmätt oändlighet. Änglarna spred sin kärlek över jordens hav för att beströ marken med gröna rosenblad. Kom, jag tar med dig genom skogens sal och visar dig paradiset där ingen kvinna sörjer. Använd hjärtats kompass, mitt trogna barn, för att kunna se alla dessa himmelska fröjder. Dina fylliga läppar smakar smält choklad. Aldrig någonsin har mött en så älskad dam som gett så mycket kärlek till ett ensam barn. Bland dunkla nattmån fylld av eld och hav. Tennis morgonstjärna som gav mig hjälp och svar. Salta nattregn följer min gråt i långa perioder. Tills den dagen du kom och släckte ut din hand. Jag lät sorgens blod torkas i solen när du hjälpte mig styra mitt skepp i hand. Låt oss rulla runt i gräset hand i hand och kramas tills vi blir intrasslade i varann. Vi kan svetsa ihop själarna här och nu för att kunna se livets heliga färd. Vi kan förlora oss själva i ett kärleksrus för att börja bestiga evighetens berg. Begrava huvudet i kudden. För inombords finns det ingen smärta att dölja. Jag stänger igen ögonen och blundar för stunden och låter ljuset lyfta bort hjärtats slöja. Över hela dig ströja en handsocker för att smaksätta din kropp, min strålande stjärna. Låt oss älska för evigt på havsbotten för att känna viktlösheten i våra själar. Med ditt hjärta ska få dessa frön och blomma i vår trädgård där det inte odlas fördomar. I dödsrikets underjord hörs en änglasång som ska föra dig tillbaka till jorden. Herrens rop kommer få dig att vända om och visa ett helt universum där solen skiner. Så ta med din själ till Guds rikes slott för att anslutas med det odödliga rikets folk. Ja, det här var då alltså en låt med Hamish. Vilken, vad heter den här låten? Det var ju, vi spelade ju inte... Alltså ni spelade upp fel låt, men... den här låten den heter Neda, featuring Ismail. Det var riktigt skön låt. Det är första gången jag hör den faktiskt. Okay. Vad vill du säga med den här låten? Vad är du alltså, försöker säga? Det är en kärlekslåt så att säga. Alltså, den beskriver känslor, kanske som du upplevt i livet, så... Så vi antar att den är tillägnad, men vi ska inte gå in på kanske.
Men, nästa gång. Ja, nästa gång. Den här låten som vi skulle ha spelat, Vägen till Allah, som vi nämnde, som nu inte blev fallet så. Kring den som du sa förut, vi kanske kan nämna det lite igen. Du pratade om att finna sig själv, finna dig själv. Och var det liksom, jag är lite nyfiken på, var det liksom att den bara, att det bara kom så att du skulle skriva om? Nej, så grejen är, alltså för musik uppstår ur den du är i livet, förstår du? I början, så det är många artister som kanske de skiljer. Men de säger i musiken jag har en personlighet, i livet jag har en personlighet. Men då det blir dubbelmoral. För alltså, om jag ska säga någonting i en låt så måste jag själv stå för det. Alltså jag måste agera så här. Alltså agera efter de orden som kommer ur min mun. För om jag inte gör det, då betyder då mitt budskap är vilseledande för lyssnaren. Så det är samma sak, det finns ett arabiskt ordspråk som säger de ord som kommer från munnen når inte längre än örat, men de ord som kommer från hjärtat går från hjärta till hjärta. Ja, fint ordspråk. Det stämmer nog också verkligen, jo, tror jag. Låten kom av att jag kände att jag befinner mig i den här positionen och nu är det dags att göra den här låten som fullbordar hela albumet så att. Jag tror många lyssnare nu, jag med, är nyfiken på den här låten. Ja, så vi ska köra igång den alldeles strax. Kom ihåg att ni fortfarande kan önska in på 054 10 16 42 eller hiphop@castarox.se. Det här är Castarox Hiphop 92,2. Äpplet faller inte långt från trädet och det skulle inte ha funnits en rot utan mina fäder. Insåg att kroppen är en förklädnad för själen, så nu försöker jag vara ädel i alla värden. Jag var en åskådare medan de krigade i världen. Jag försökte resa mig upp trots alla pilar i hälen. Jag var en sömngångare som inte visste livets värde tills en dag då Gud kom och visade mig vägen. Satan var nära att förblinda min inre syn. Jag ville fly för livet gav mig inget flyt. Min girighet fick mig att börja spela poker och hade bedövat mina sinnen med tv och droger. Levde som ett plagiat men nu ett original, för jag slutade jämföra mig med andra barn. Det fanns en dold rad på ett oskrivet blad. Det stod skrivet att jag är ett oskyldigt barn. Gick genom helvetets eldar där hela kroppen vibrerar av ångest. Hur mycket jag försökte för att få en bild av sanningen, så var det ändå en pusselbit som saknades. Sanningen ligger bortom mina pupiller. Jag springer för det himlen jag förnimmer med mina sinnen. Fick 10 tigrar styrka som fantomen när någon sa att kärleken är bortblåst bland molnen. Men jag var vis som visste att livet är en pina. Därför är jag tacksam för den tid vi blivit givna. Jag såg ljuset och tog min chans, för hjärnan och hjärtat var i en kemisk obalans. Hade vänner som hängde en krans runt min hals, men när jag ville ha hjälp fanns de ingenstans. Ibland höll jag distans till mina medbröder. Jag steg åt sidan medan de lekte med döden. Men nu är spelet över, inga mer gifter i kroppen. Rent två mig från yttre världen och sikta mot toppen. Om du ligger på botten och vill ha ett svar, öppna ditt hjärta och ta emot Allah. Inuti min skal pågick det ett inbördeskrig med en demon. Jag blev blind och med svarta fläckar runt hjärtat drog mörkret ner mig till underjorden. Då och då var det några få som ville mig illa, men barnet inom mig hyste ingen illvilja. Vissa av de blodiglarna fattade ingenting. De slogs medan jag vände andra kinden till. Enda pärlan på jorden var min kära moder, som gav mig varningstecken när hon grät i floden. Man vill köra ett ärligt spel, ändå fuskar man sen. Men till slut suger skulden musten ur den. Så jag tog bort locket från öronen och hörde ljudet. En röst sa att gräva i din förflutna är förbjudet. Jag lever i nuet med ett hjärta mjukt som bomull. Återfann jag min en gång förlorade oskuld. Men vi människor fortsätter klandra varann och glömmer att historien skrivits av samma hand. Jag vandrar fram och det finns inget att frukta nu, för all negativitet har redan suddats ut. Åh Gud, ditt starka sken fyllde mig med inre ljus och gav mig rysningar. Hårstrån på kroppen reste sig när jag hörde fågelsången i morgondimma. I min spegelbild såg jag en vind som vaggat barn som höll på att drunta i smutsigt vatten. Samtidigt som hans blick lyftes mot himlen föll jag ner på knä för att pussa marken. Han, en bild ser mer än 1000 år. Men jag får följa med hela vägen från att vara tankspritt till det vakna tillståndet. Ha.
Ja, det här var då låten Vägen till Allah med Hamish från din senaste skiva. Exakt. Som vi pratade om både innan vi körde fel låt eller vad man ska kalla efter. Jag funderar lite på, det är mycket budskap i det här. Tror du att folk förstår det budskapet du vill ha ut? Nej, så som sagt, det är som en, hur ska jag säga, för mig alltså, hur ska man säga, alltså det är som om, det är som en lärare som jobbar på skolan, förstår du? Hon kan inte tvinga på sig information till studenten, alltså hon är bara informationskälla som lägger fram korten på bordet och säger så här är det. Sen är det upp till studenten ifall hon eller han vill ta till sig det budskapet. Om hon kanske inte är mottaglig för budskapet på direkten, förstår du? Så varje mening, varje ord kräver tid, förstår du? Så det betyder kanske att om jag lyssnar på en låt och förstår inte första gången, så jag lyssnar en gång till och tredje gång, och sen börjar jag kanske sätta ihop det med mitt eget liv, så blir det sammanflätat på något sätt, och sen säger jag, aha, det är det han menar, egentligen, jag förstår. Men du kör ju på svenska då, tror du att, eller känner du att språket är något hinder? Nej, så språket, det är det många säger, alltså många säger, om vi ska prata om språk generellt, säger de arabiska, det är ett väldigt stort språk. Mm. Men för mig, alltså jag har skrivit mycket på, jag skriver även poesi vid sidan av, så alltså för mig, det är alltid något nytt. Mm. Så för mig, det finns inga begränsningar. Mm. Det är bara att köra på, så allting kommer naturligt av sig själv. Mm. Frågan i slutet av dagen, det är hur mycket vill du lägga ner dig på det du vill säga. Mm. Och hur mycket vill du framgå som ett bra exempel. Inte bara att skriva en bra låt. Vem som helst kan skriva en bra låt. Utan det svåra är att leva som man lär också. Mm. Om vi ska prata lite om framtiden då. Vad är det för projekt på G och hur ser det ut framöver? Jag håller på med ett album som kommer gå under namnet Hjärtats oskrivna blad. Där jag jobbar med tre olika producenter från Stockholm. Det är en som kallar sig Moonsplash, en som kallar sig Ski, och så finns det några som jag jobbar med, One Love Entertainment kallar de sig. Så skivan, den är nästan klar, alltså vi har uppåt 10 låtar. Mm. Så det kommer dröja ett tag till sommaren. Mm. Så får vi se. Jag har inga förväntningar. Alltså jag försöker bara lägga ner min tid och så blir det så som det blir. Mm. Men jag vet att så länge jag ger 100, så med tiden så kommer. Okej, okay. Cool. Vi ska få höra lite på hur det låter live. Ja, visst. Vill du köra på beat eller vill du köra a cappella? Det är som ni vill alltså. Vad säger du, Jenny? Ja, jag vet inte. Det är väl det som är bekvämast för dig. Alltså. Vi kan köra både och. För ja, det för att alla också. Ska bli där. Precis, absolut. Det kan vi göra. Okay. Vi börjar med ett bita. Okay. Yeah. Ja visst, drömmen om livet lever så länge man seglar i motvind med sönderrivna segel. Och trots att stormens vindar blåser kallt får man aldrig någonsin ge upp sin svåra kamp. För den som i nattmögel skugga står fast, frusen kan inte besjunga solen som frambringar dagsljuset. Tacka nu ett och be en bön från djupet av hjärtat. Drick ur glädjens bägare, blir rusig av smärtan. Njut med lättnad av stundens ingivelse och frigör dig själv från livets dunkna lidelse. För höga höjder uppnås blott genom att tänka smått, vårda därför alltid anden i din människokropp. Hoppas rinner lite att mina ord ger dig hopp, så att du kan sväva högt över bergets topp. Breda ut vingarna och bara flyga iväg, färdas med evighetens vind till själarnas värld. Ja, vad var det fick höra? Det är från en ny låt som heter Mitt ofödda barn. Okej, okay. Kommer du vara på nya albumet? Ja, exakt. Okej, okay. Är du redo för a cappellan då? Då kör vi samma vers från... Med tummen i munnen kommer du vaggas till sömns, till dess att änglarna ger dig en vacker dröm. Och därmed får de dina små ögon att tindra till godnattssagan, så jag sov min lilla. För imorgon ska vi vandra och gå genom dammiga moln tills vi lyckas finna sanningens spår. Och när vi tillsammans får bekämpa det svåra ska jag spegla mig i dina pärlglänsande tårar, så att mörkret översköljs av kärlekens flod, så att vi slipper drunkna i ett hav med världens blod. Och när själen får ro
tro av sanningens fläkt, kommer vi kunna förnimma Guds andedräkt. Så min vän, drömde bort i vintermörket, och när solen tittar fram vinkar adjö till hösten. Skåda dessa stjärnor som i himlen glimmar, och ge av din kärlek till en som vill finna det lilla. Wow. Vi borde ha applåder fast ja. Det var inga, så vi är, jo, det är klart. Själva. Vi, kan applåder, vi har inga inspelningar. Den här gången det blir sittande ovationer. Ja, ja, precis. Men de är lika mycket värda, jag lovar. Ja.